Vad som bland annat storslaget väckte min särskilda beundran var det väldiga Akka-massivet. Den 30 mars startar vi 5 man på en turistfärd med Akka-fjället som mål. Avsikten är att företaga en bestigning på en av dessa 14 toppar. Som ännu ingen lyckats fullborda. Och sen blir allting helt vitt. Man hamnar i dimension 1. Man ska navigera igenom liksom först och kokosfjärn. Ja, fan bra jobbat. Det är samma alltså. Ja, helt sjukt. Det här var en helt sjuk dag alltså. Vad fan hände?